Ja, vi befinner oss mitt i musiken. Så här sista vardagen i veckan, då är det från Stockholm. Så kommer det att förbli. Och jag kommer att vara här. Jag heter Marie Westerholm och tekniker idag är Harry Lettinen. Men vi ska inte hålla oss enbart i Stockholm och inte ens i Sverige faktiskt. När man tänker på fransk musik så är det väl i regel inte jazz man associerar till. Ja, finns fransk jazz nu när Stefan Grappelli inte finns längre? Mitt i musiken kollar upp det. Mera jazz eller jazz-influerad musik snarare blir det i serien om Frank Zappas okända sidor. Och så ska vi träffa tonsättaren Göran Agdur som kommit ut med en egen CD. Jag växte upp med brorsan, jag har två bröder då. Ena brorsan var raggare och körde mycket Eddie Cochran, Elvis, senare de så kallade smörsångarna som jag inte alls tycker ska heta smörsångar. Roy Orbison, Billy Fury, John Layton. Min andra bror spelade en del klassiskt, så att jag hade klassiskt på piano. Så att jag hade båda dem, om det är några influenser så hörde jag det mycket i min barndom. Göran Agdur alltså i mitt musiken och då blir det romantiskt och tonalt fast det är sprillans nytt. Också en sprillans ny CD ska vi lyssna på där radiokören sjunger Alfred Schnittkes botgöringssånger. För Europas unga musiker. Och så undrar vi vad Alice Babs blir så överraskad av. Nej, det är första gången jag hör. Mitt i musiken, klockan 15. Men nu är det fredag och här i mitt i musiken så ska vi träffa en mästare i bordhockey. Ja, alltså gamla hederliga hockeyspel. Fast det är inte därför han är här. Det är för att han skriver vacker musik och som han dessutom nu gett ut på CD. Ett stycke The Dance of Dizziness från en ny skiva av och med Göran Agdur. Vem är du, Göran? Ja, det är en svår fråga. Ja, alltihopa. Nej, men ur musikalisk synvinkel kan jag väl ta. Ja, jag har jobbat med musik sen min ungdom och jag har genom åren varit med i olika grupper. Jag inför den här sista, jag går rakt in på den sista skivan här, okay. Nu, så hade jag lyckan att träffa en fantastisk musiker, Sammy Stahlhammer, som spelar fiolen i det vi just har hört då. Och det gör han hela skivan igenom, ja. Ja, och ja, väldigt spännande har det varit att jobba med honom. Så ni var inte kompisar innan, eller? Nej, vi träffades via min vän Ingvar Karkoff, som också är kompositör. Vad har du gjort innan? Du hör liksom inte till, vad ska jag säga, den här lilla eliten, våra mest kända nutida svenska tonsättare. Nej, mitt tonspråk är som man säger tonalt då, kanske i första hand. Jag tycker om att känna vilja, melodi i det jag gör. Och sen har jag gått mina egna vägar, jag utbildade mig, jag gick kontrapunkt för Hans Eklund, jag har läst instrumentation långt tillbaka i tiden, slutet på 70-talet, början på 80-talet. Och sen har jag gjort fyra pianomusikskivor. Så jag har gått mina egna vägar. Är det därför man inte kommer att tillhöra den här gräddan? Nej, jag vet inte. Det kanske är så. Vad kommer det säga att du har valt den här? Jag menar, när man lyssnar på den här musiken, när jag lyssnar på den här skivan, så
tror man väl kanske inte första hand att det är skriven av en person idag och i din ålder och så, utan det låter ju kanske mer romantiskt eller någonting som skulle ha skrivits i början på århundrat eller så. Mm. Är det medvetet val eller? Nej, det är ju det som jag själv vill uttrycka. Det är ju, jag menar, i min musik så bor ju samtiden. Människor, det livet jag lever här på jorden, så det bor i musiken, och det jag vill uttrycka är någonting som jag själv känner inom mig just då i stämningar och så. Så att det blir det. Va? Mm. Så jag kan inte säga att det är medvetet valt, du förstår att jag väljer inte så. Då fortsätter vi att lyssna då på en låt till från den här skivan. Ja, det var väl lite låt, Starlight av Cissi Pompom. Vad är det för någonting? Den skrev jag när efter att min hund hade dött, och det var en känsla för djuren i stort, alltså djuren, och han heter alltså, min hunds farfar hade just namnet Cissi Pompom, och Pompom betyder tofsen, så min hund heter Tofsen, så det är till djuren, Starlight och Cissi Pompom. Lyssna på musik av Göran Agdor, alltså, som också är med oss här i Mitt musiken. Vad har du själv för influenser, för musikaliska influenser? Jag växte upp med brorsan, jag har två bröder då. Ena brorsan var raggare och körde mycket Eddie Cochran, Elvis, senare de så kallade smörsångarna, som jag inte alls tycker ska heta smörsångar. Roy Orbison, okay, ja. Billy Fury, John Layton. Min andra bror spelade en del klassiskt, så att jag hade klassiskt på piano. Så att jag hade båda dem, om det är några influenser så hörde jag det mycket i min barndom. Mm. Sen när du har utbildat dig och sådär också, om man tittar på, vad ska jag säga, samma genre, konstmusiken, den västerländska konstmusiken som en del kallar den och som en del inte vill kalla den. Men
Vad har du några förebilder där? Jag tycker mycket om Prokofjev och Ravel, om jag ska nämna två namn då, som, som jag verkligen tycker är vacker musik. Jag tänker på det, att ge ut en CD med alltså, en ny svensk kammarmusik får man väl kalla det. Hur tänker man då? Hur har du föreställt dig att det ska mottas? Hur ska du nå ut? Hur ska du få folk att lyssna på det? Det är ständigt ett problem det där. Det viktigaste för mig nu var att vi gjorde det då. Att vi fick det gjort. Alltså, och sen så hoppas man att det här är tänkt då att det ska lanseras i Asien då. Därav den här engelska omslagets text då. Så det är ju bara att hoppas att det ska gå den att det marknadsförs på rätt sätt så att det når ut till någon som kan lyssna på det och ta emot det. Jag kan inte påverka det. Man kan inte påverka det själv så mycket med att man kan försöka spela live ute och nå människor på det viset. Så man kan få höra oss. Vi gör väl någonting på Vasahov om inte en sån här release party. Ja. Passar det på krogen här? Ja, det passar. Sam har gjort det någon gång. Han har gjort sekelskiftes musik också med Love Dervinger som pianist. Och då har de gjort sådana releasepartyn på just Vasahov där. Okej. Ja, då får vi i alla fall lyssna på skivversionen. Thank you.
Ja, det är nästan som man vill hålla andan här nu en stund. Men Dawn Earth heter den här CD:n. Av och med Göran Agdur alltså. Och violinisten Sammy Stahlhammer som spelade fiol här kan man höra live en hel del den här helgen. Imorgon klockan 15 så spelar han på Nybrokajen 11 här i Stockholm i P2s tonsättargiv 7S i leken. Och nu är det på länk det handlar om. Och medverkar då gör också sångerskan Malena Ernman, pianisterna Roland Pöntinen och Love Dervinger och radiokören. Och den här konserten kan man lyssna på radio också. Så man, om man nu inte bor i Stockholm och kan gå dit, så går det jättefint att sätta på P2 på söndag klockan 19. Då sänds det här dagen efter. Och på måndag kväll, nu när vi ändå är inne på spännande saker som händer här i Stockholm i Gustav Vasa kyrka, då sjunger